Öldags igen här då på YouTube-kanalen. Då har vi gått från Simcoe, Keep It Simcoe, som var en session på 5,2, till High Tide. Den här är en 6%ig Napa, Modern Day, en Fruity IPA. Trevligt, trevligt, så du. Jag drack den här på festivalen. Då var den dunder. Älskade den. Ja, älskade och älskade. Den var tunn i smaken och sådär, men den här var jävligt fruktig. Jävligt fruktig. Häller vi upp den här, vet du, det är grejer det där, vet du, det händer hårt. Så. Kommer lite spill där. Så, tar vi bort den. Så. Som du ser så är ju färgen jättetrevlig. Man ser att den är så här lite ljus, tunn, lite genomskinlig i färgen. Men. Det är inga problem, vet du. Det löser man när man har druckit upp den. Och då är den ändå i magen. Så det spelar ingen roll vilken färg det är. Okej. Ska vi ta och dofta på den här. För att man kan inte se bubblorna, och det gillar jag. När man inte kan se bubblorna, då vet man att den är lagom kolsyrad. Den är inte överdrivet kolsyrad som vissa öl brukar vara. Det känns som att de har liksom gjort en konstgjord andning på den. Typ så här, tryckt in kolsyra med så här kolsyremaskin. För att liksom få upp den. Den här, den känns mer naturlig. Den har legat i flaskan och fått en naturlig kolsyra från typ socker eller någonting. Men i alla fall, tar vi doftar. Doften är typ som den där. Men den är mycket smakrikare än den här. Lägger den här bakom. Så. Ananas. Alltså den doftar väldigt trevligt, kan jag säga. Alltså jag gillar verkligen den här doften. Det har de verkligen lyckats med. En riktigt trevlig, lättsam, fruktig, citrus, mosaik och citrustoner i doften. Alltså det är ju det den innehåller, mosaik och citrus. Så det är ju jättetrevlig humle i den här, alltså. Mosaik och citrus, det är mina favorithumle. Så att den innehåller mina favorithumle. Så, nu tar vi och tar en klunk och ser vad vi tycker. Alltså, jag måste säga så här. Den dricks som en session. Men det är fortfarande 6% där. De borde egentligen kalla den här för en session. För hade den här varit i en session-kategori, så hade den här fått väldigt högt betyg utav mig, kan jag säga dig. Den hade fått en 9 av 10 eller en 4,5 av 5 i betyg. Om det hade varit en session. Men det är inte en session, utan den är uppe där och fightas med krigarna, du vet, de här naporna. De här Apex, Stigbergets, du vet, Amazing Hate. Den är uppe och krigar bland de top fighters, kandidaterna. Så den här, den får tyvärr inte lika högt betyg som den hade fått om det hade varit en session. Men den dricks som en session, den är skitenkel att dricka. Lätta mosaik och citrustoner. Den är dock svag i kroppen. Men ändå, den är ju god. Så man vill ju kunna dricka den igen. Jag skulle kunna dricka den igen. Jag rekommenderar den för folk som vill ha en svag nejpa, helt enkelt. En svag nejpa. Vill ha en svag nejpa, köp den här. Den här. High Tide. Alltså jag drack den här på ölfestivalen i Uppsala 2020. Den var godare där, må jag säga dig. Den var nog färskare. Den var liksom, den hade lite mer punch. Lite mer bara, men inte jättemycket. Jag minns att den var tunn där också. Men vad fan, den här, den är ju god. Seriöst. Betygmässigt så landar den på en 3,5 utav 5. Jag kan inte ge den mer. För den är för tunn i kroppen. Den behöver mer tryck. Den behöver liksom mer frukt, mer sötma, mer liksom aromer, liksom mer punch. Den är för tunn, kroppen, helt enkelt. Men den är skitgod. Jag rekommenderar den här. Jag tycker att ni provar den här definitivt. Jag rekommenderar den här, verkligen. Köp den.
Får 3,5 i betyg av mig, men den är inte dålig för det. Men köp den. Prova den. Och säg till mig vad ni själva tycker. Om ni fattar vad jag menar. Det här med de här lätta tonerna. Den har musik, citra. Den dricks som en session. Fast i en sexa. Ja. Tack så mycket. Ha det bra. Hej.